prinsessa Jasmine, hur har du kommit hit? Din amulett kallade på mig, Sofia. När en prinsessa har problem kommer en annan prinsessa och hjälper till. Sofia, sa du prinsessa Jasmine? Oh, prinsessa Jasmine! Oh, var kom du ifrån? Oh, var kom hon ifrån? Jag vet inte. Oj, men hon är här och vi behöver verkligen din hjälp. Okej, berätta för mig. Vi är fast och har ingen aning om hur vi ska komma ut. Men det finns en väg ut. Vi kan aldrig flyga upp ända dit. Vi kan inte ens kontrollera vår matta. Den lyssnar inte alls på vad jag säger. Det är något fel på den. Får jag se på mattan? Aha. Tjejer, ni har råkat ut för en vild matta. Vild? Flygande mattor är nästan som hästar. Ibland är de vilda. Och när de är det så måste du tämja dem. Du måste lära dem att lyssna på dig och lyda dina order. Hur gör man det då? Det allra viktigaste är att inte vara rädd. Om mattan vet att du är rädd så bryr den sig inte när du säger vart ni ska. Då flyger den precis var den vill. Lyssna. Det är lätt att man blir ängslig om man inte flugit förr. Ska du tämja vilda mattor, lämna rädslan vid din dörr. Sitt! Wow! Ska du tämja en matta kan du inte vara blyg. Ta ett tag längst ut på tofsen, ta sats, ett hopp och flyg. Hoppar vi på och flyger. Nu ska vi bestämma. Vänster. Oj, jag vill försöka. Vänster. Den lyssnar nu. Den lyssnade lite. Nu säger vi höger. Tillsammans. Höger. Vänster nu. Vänster. Vi klarar det. Ska man tända? Ska vi sticka härifrån? Ja! Följ efter mig! Vi flyger iväg, upp i det blå. Vi flyger som vi vill. Vi lägger av kul, det känns som allt ett står still. Det står still. Så våga satsa allt, se till att du mot himlen styr. Det du får vara med om kan bli ditt livsäventyr. Ja, det vi får. Ett nytt äventyr? Alltid! Så våga!